Om du kan återigen berätta hur du ser på det politiska läge vi ser i Sverige idag? Vi har ju haft en kollaps av regering efter bara två månader. Det är inte bara unikt i Sveriges historia, det är nästan unikt i Europas historia. Sen blev det ett nyval av detta. Då kan Man diskutera om det var den lämpligaste lösningen, men nu är vi där vi är. Och då kan vi bara hoppas att vi får ett valresultat som gör att vi slipper ha det på det här sättet. Var det rätt av Stefan Löfven att välja ett nyval? Låt historikerna diskutera detta. Jag berättade ju att när jag var statsminister då i början på 90-talet. och Vi hade en Ny demokrati som var ett, ett skämt. på många sätt. Men de, de fällde ju våra förslag i riksdagen viktiga budgetförslag, i ekonomiskt utsatta lägen. Det är klart Jag hade då kunnat utlysa nyval och varit förbannad på dem. Det hade varit fullt möjligt. fullt men vi satte oss ner och förhandlade med Socialdemokraterna. Det var ingen enkel resa vare sig för oss eller Socialdemokraterna. Och Det kom inte bara på ett möte kan jag säga. Utan Det var rätt mycket som föregick detta. Det var den väg vi valde. Bengt Westerberg, tidigare folkpartiledaren, skriver på DN Debatt idag att han gärna ser en S och M-koalition. Ja, Hur skulle det fungera, tror du? Det vet jag inte. Nu var det, det är ju 15 år sedan jag var partiordförande i Moderaterna. så jag ska inte uttala mig om de frågorna allt för mycket. Man har ju, det finns länder där man har haft sånt, Österrike till exempel. Det har ju den nackdelen att det, det tar bort alternativen liksom i politiken och det leder kanske till att extrema partier kommer fram lättare. Vi har inte riktigt den traditionen. Jag tror kanske inte att det är det mest aktuella alternativet. Om det är så att Alliansen vinner den 22 mars, kan du tänka dig att gå tillbaka som utrikesminister? Den tiden, den sorgen får vi nog säga på den frågan. Jo, och om vi får byta några ord också om Ukraina, vilket du faktiskt pratade om här i Agenda ikväll. Hur skulle du beskriva situationen just nu? Vi har inte hört så mycket om Ukraina de senaste veckorna. Nej, jag har inte hört så mycket om det. Vi hade ju en överenskommelse om vapenvila i i Minsk i september. Betydande del av denna har Ryssland brutit mot. Sen förefall och sen var det ett skede då det såg ut som de förberedde en ny militär offensiv. Just nu kanske ser det inte ut så. Det är möjligt att de förbereder sig för att eh, på ett eller annat sätt stoppa upp, åtminstone för ögonblicket, eh, kanske omgruppera för att återuppta en offensiv under våren. Och det är då viktigt både att vi stödjer den nya regering som nu har tillträtt i Ukraina med den mycket svåra ekonomiska uppgiften och att vi upprätthåller trycket på Ryssland. Kan det vara aktuellt att införa ytterligare sanktioner mot, mot Ryssland? Om Ryssland går vidare? Ifall de skulle låta sina pansarbataljoner rulla vidare på den ukrainska steppen så är det ingen tvekan om att det kommer att utlösa nya sanktioner. Gör de inte det, nej, då är det väl inte aktuellt. Vilken typ av sanktioner skulle det kunna vara som skulle vara mest effektiva då enligt dig? Ja, nu, är det, nu är ju den ryska ekonomin i besvärligt läge också av andra skäl. Det har att göra med sjunkande oljepriser. Rubeln har fallit med 50 procent gentemot dollarn. Det finns svagheter, betydande svagheter i den ryska ekonomiska politiken. Så Exakt vad man skulle göra i det läget det ska andra uttala sig om, inte jag. Och en sista fråga. Margot Wallström är den som har tagit över utrikesministerposten efter dig. Hur anser du att hon har skött Ukrainafrågan? Ja, hon var ju i Kiev. Jag tyckte Det var mycket bra att hon åkte dit. Jag tycker att Det hon sa där var bra. Hon har markerat en kontinuitet i svensk Ukraina-politik som jag tror eller som jag vet uppskattas av många länder. Återigen, stort tack.